Uppgift utan Christopher, vad vill den? Vilket tal är A, 4 10 tal större än 3080? Kan du skriva det då? Ja, just det. Ja. Jag tror det just. Läs då. B. 5 tiotal mindre än 3249. Vänta. Vi ska låna 5 från 4 då. Eller? Ja. Ska vi se, titta. Jag tror inte det. Tiotal, ja. Det är inte en tal. 9 måste vara kvar. Och ska vi se där? Vänta. Ja, så 9. Ja, just det. 9 måste vara kvar där. Men vad hände med tiotal då? Precis. Okej, därför om det är 50 så blir det... Ja, plus 50 så blir det där. Det. Se. I see, förlåt. 3 846. Jättebra. Och nästa. 6 245. Större? Ja, just det. Plus 400 där. Okej. Vad duktig, jättebra.